Ja, varmt välkomna till Headlines. Fredrik Pavlidis har i vanlig ordning dammsugit de europeiska tidningarna för fotbollsnyheter. Det är ju landskamp ikväll också. Sverige träningsspelar borta mot Rumänien i Craiova. Och det är faktiskt i den änden som vi tänkte börja. Men det är inte så mycket om själva A-landslaget som det skrivs om, Fredrik. Nej, här ser vi Gazzetta Sportillo som är en stor sporttidning och det är ju landslaget som är i fokus, men det är bara det att det är ju inte A-landslaget med sin match mot Sverige, utan det vi ser är i topp här är istället Rumänien, Ukraina. Det är alltså P19 och det sista hindret på vägen till att Rumänien ska nå gå vidare till EM, och det är en jättestor grej för dem. Det är det som dominerar. I hörnet kan man se där, nere i vänstra hörnet, där kan vi se Rumänien, Sverige. Det är allt den får där. För annars är det en sak ganska långt tillbaka i tiden som svider lite grann och som också får en del utrymme. Nämligen Rumäniens uttåg ur VM 94 när Sverige skickade ut dem i kvarten. Jag har sett flera artiklar om det, och det är just det här med att det var den gyllene generationen de hade. Lite som det länge såg som med Sverige med 94 och det här, så var det ju ännu starkare kanske på det sättet med Rumänien. För att de kom ju inte riktigt så långt som de hade hoppats. Det benämns i en artikel sägs också som största mardrömmen i rumänsk fotbollshistoria var den här matchen. När Rumänien då förlorade mot Sverige på straffar i VM 94. Syndrom Sverigesyndromet, talar är om här i en annan artikel. Så att det har då gått snart 24 år sedan, men det sitter kvar, det minnet av dem. Har pratat med flera spelare som var med då också. Jag har hört talas om Stockholmssyndromet, kanske inte Sverigesyndromet, men jag såg att du snappade upp en grej här nu precis också innan vi gick ut i sändning om att det eventuellt kan bli oroligheter kring den här matchen. Ja, just Gazzetta Sportillo hade uppdaterat sin sida här på förmiddagen om att det är förstärkt bevakning kring den här matchen. Det är inte så att man räds svenska huliganer i Craiova, utan det är istället att det finns en oro för att olika grupperingar av Craiova-fans kan stöka till det kring i samband med matchen. Den här matchen ser ni i TV4 och på C-more. 20.00 startar träningslandskampen och alla reservspelare som inte spelar mot Chile får chansen att starta i Jan Anderssons landslag. Vi går vidare med fotboll såklart och en landslagsspelare är ju inblandad, Victor Nilsson Lindelöf. Manchester United-fans slaughter players in ratings this season. Det är rubriken i alla fall. Ja, och då förstår man att det inte är så här superhöga betyg de delar ut så här långt till Uniteds spelare i Manchester Evening News, alltså i den omröstning de har haft kring spelarna. Och snittbetygen de då presenterar, ja, där hamnar inte svenskan högt. Victor Nilsson Lindelöf då hamnar på 18:e plats av de 25 spelarna med 4,5 i betyg av 10. Ja, näst längst ner där så ser man ett annat svenskt namn. 2,9 för Zlatan Ibrahimovic som nu inte längre är kvar i truppen, men spelade ju inte speciellt mycket heller. Nej, och det har ju förstås påverkat då betyget när man ska se det över säsongen som har varit, så är det ju klart då att Zlatan har ju, med tanke på att han inte har spelat, så har det ju varit en besvikelse. Intressant också, för jag såg nämligen att Nilsson Lindelöf som vi ser här på bilderna faktiskt är den mittbacken efter Chris Smalling som har fått mest speltid av Mourinho i United och det är bara Smalling och Valencia i hela backlinjen som har spelat mer. Han har spelat 24 matcher, United har bara förlorat 3. Själv hade han som mål att nå 30 matcher den här första säsongen i United. Och det är väl ändå helt okej då kanske för 350 miljoner kronors värvningen, vad vet jag. Men han Ja. har spelat betydligt mer än vad vi kanske har fått känslan av i alla fall om man jämför med de andra spelarna. Ja, det hade man ju inte gissat där. Anledningen att han sedan har fått spela har ju varit
i viss mån också beroende på skadorna. Han är ju inte något förstahandsalternativ där, men det är fler matcher än man kanske tror, det håller jag med om. Nu ska vi titta hur toppen ser ut på den där listan då. Mm. De Gea är ju inte helt oväntat överlägsen etta med 8,7 i betyg av 10. Och sen så Lukaku faktiskt som glider in på andra plats här med 7,7 då. Ja, före Lingard och Matic. Ja, så ser det ut. Tränarsnack, tränarkarusell och förmodade byten i sommar hos flera storklubbar väntas. Och snacket går vidare i Bayern München inte minst. Galet snurrigt kring Bayern München. Förstahandsalternativet Heinkes här är ju borta. Och Tuchel trodde man var det då. Men engelska Sky Sports News skrev i morse då att det inte alls är så, utan att Tuchel då fortfarande är aktuell. Även om alla tyska tidningar har ju skrivit av honom mer eller mindre. Och Jogi Löw idag sa till ZDF där, till tv-kanalen, att det här med Bayern München, han har ju också pekat ut som en möjlig kandidat, att det inte är något som är aktuellt. Så att däremot så har ju Sportbild då av alla de här andra alternativen försökt göra någon slags omröstning bland fansen, och man har då fått drygt 50 000 röstande i sin omröstning, skriver man. Och den listan toppas då av de 7 kandidater de har, då varken Tuchel eller Löw ingår också i den här, utan det är 7 andra kandidater. Den toppas av Jürgen Klopp, 25% av rösterna. Hur stor sannolikhet är det, tror du? Extremt liten, men det är vad fansen hade önskat. Vad de hoppas på. Ja, precis. Niko Kovac i Frankfurt är 2, Hasenhüttl i Leipzig 3, Pochettino först på 4:e plats där, även om det är en fantastiskt fin tränare, men det är också någon som de inte lär få. Nagelsmann, som ju länge såg som en trolig kandidat, hamnar sist av de här 7 med Hoffenheim-tränaren med 5% av rösterna. Ja, karusellen lär fortsätta ett bra tag till, så vi får nog chans att återvända just i det ärendet. Det här är lite intressant som du hittade. Det gäller kinesiska fotbollsspelare just i landslaget här. Och de har ju varit ute och träningsspela, och det såg lite annorlunda ut om man var uppmärksam. Ja, det är så. Kina mötte ju i helgen Wales, och då var det några som lade märke till det att de kinesiska spelarna, de hade bandage på armarna, och vi ser här en spelare då som ju normalt sett är tatuerad på armen, han spelar med bandage över den här tatueringen, och det är just det, Kinas fotbollsförbund har infört förbud mot tatueringar enligt olika uppgifter då, både i kinesiska medier och det här är ju då från Daily Telegraph i England. Och initiativet kommer förstås högre uppifrån för att det, liksom, det ska skärpas de socialistiska värderingarna. Man ska skärpa moralen, och jag läste bland annat om det i South Morning China Post här idag. Men det har stått tidigare och det är många som har reagerat. Det här ser vi hur man i sociala medier har drivit med det då, att det har gjort olika memes också med sådana här med att tänk om Nainggolan skulle spela, han skulle få spela som en mumie då. Ja. Men tydligen gäller det här då, för att släta över det, så gäller det tydligen inte utländska spelare. Däremot i övrigt då, klubblag och landslag, och det har tidigare rapporterats att tatuerade artister, exempelvis musikartister och sånt som uppträder i tv, inte längre får visa upp sig i tatueringar. Nej, det är en härlig censur som råder där i Kina, och som de var inne på, Nainggolan där. Men vi får vara glada för att det inte har spridit sig vidare till de europeiska ligan och kanske allra minst då NBA-basket eller någonting, för då hade det inte gått att spela där.
Stort tack för idag, Fredrik Pavlidis. Det har handlat en del om Sverige och Rumänien. Största fokuset ändå på P19-landslaget i Rumänien inför träningsmatchen ikväll. Victor Nilsson Lindelöf rankas ganska lågt efter den här säsongen bland Uniteds fans i Manchester Evening News. Och nästa tränare i Bayern fortfarande osäkert. Klopp ändå den som de vill ha främst. Och sen så det här då, förbudet för kinesiska spelare att uppträda tatuerade. Får bli bandage istället. Vi säger tack på hej och är tillbaka imorgon igen i Headlines.